därifrån. Och där borta är det träd. Alltså vi är mitt ute i helvete. Ja. Jag ska hoppa upp och titta så kan titta hur det ser ut. Okej. Okay. Ja, här är, hallå. 2 mil, nej men det är 1 mil till skogen. Den här vassen, trodde jag, var någonting som skulle bära oss. Som skulle kunna ta oss någonstans. Men när vi kommer fram så ser man ju på en gång att det där kommer ju själv på sig istället. Vi ser ingenting. Vass. Det går inte. Just nu så tär det ju på psyket. Vi har 1 mil åt varje håll antagligen, bara med gräs. Och 1,60 centimeter överskärning. Vart är vass? Älven, eller vart är... Den är där. Aha, så att går vi tillbaka den så får vi följa den dit. Ja. Då får vi backa och så får vi backa bandet och så får vi gå på andra sidan. Jag kan knappt dra fram mitt vänsterben i det här. Det är helt jävla tvärstopp. Vi har gått här i 2,5 timmar och kommer ingenstans. Vi måste gå tillbaka samma väg. Det kändes helt jävla hopplöst.